Hej och välkomna till avsnitt 1 som handlar om hälsa. I det här avsnittet ska vi titta lite på hur matsmältningsorganen fungerar, hur andningsorganen och utsöndringsorganen fungerar. Målen för det här avsnittet är att du ska kunna känna igen och namnge matsmältningsorganens delar. Du ska också kunna beskriva födans väg genom matsmältningsorganen och kort kunna beskriva vad som händer i de här olika delarna. Du ska också kunna känna igen och namnge andningsorganens delar. Och du ska också kunna beskriva hur gasutbytet i lungblåsorna går till. Och du ska också kunna beskriva hur njurarna och levern hanterar olika avfallsämnen. I våra matsmältningsorgan så sker sönderdelningen av de här näringsämnena som finns i vår föda, det vill säga kolhydrater, proteiner och fetter. Den här sönderdelningen den sker dels med hjälp av muskler. Och då är det ju de glatta musklerna som vi pratar om, det vill säga de som vi inte kan styra med viljan. Och dels så sker den här sönderdelningen av olika enzymer. Eftersom både protein, fett och många kolhydratmolekyler är alldeles för stora för att kunna passera från matsmältningskanalen till blodkärlen, så måste de då sönderdelas till mindre delar. Och det tar ungefär ett dygn då från födan att passera genom alla delar i vår matsmältningskanal. De här delarna i matsmältningskanalen där födan passerar, det är munhålan, svalget, matstrupen, magsäcken, tunntarmen, tjocktarmen och ändtarmen. Vi ska börja med munhålan. Och i munhålan så sker sönderdelningen dels med hjälp av våra tänder, men också dels med hjälp av vår saliv. Och i vårt saliv så finns det ett enzym som heter amylas. Och det här enzymet är sönderdelat om lite längre kolhydraterna, det vill säga stärkelse. När födan har passerat svalget så hamnar den i matstrupen. Och den är den du kan se som är rödmarkerad i bilden till höger här. Matstrupen det är ett långt muskelrör och där förs födan ner med hjälp av glatta muskler. Och den här typen av muskelrörelse då, som också finns i våra tarmar, den kallas för peristaltik. När födan har passerat matstrupen så kommer den till magsäcken. Och i magsäcken så finns det en vätska som kallas för magsaft. Magsaften den innehåller en syra som heter saltsyra. Och det gör att magsaften är väldigt sur och har ett väldigt lågt pH-värde. Och en funktion med att det är just surt i magsäcken det är att den här sura magsaften tar död på många bakterier som följer med födan in i vår mun. Så att de här bakterierna då inte förs vidare i vår matsmältningskanal. Även i magsäcken så finns det enzymer och det enzym som finns i magsäcken det heter pepsin och det bryter då ner proteiner som finns i födan. När födan passerat magsäcken så töms födan i första delen av tunntarmen som också kallas för tolvfingertarmen och den har fått sitt namn just för att den är lika lång som 12 fingrar är bred och det är den du kan se som är rödmarkerad här i bilden då. Här i tolvfingertarmen så töms det två stycken olika vätskor och den ena vätskan den kommer från bukspottkörteln och kallas för bukspott. Och bukspottet det innehåller flera olika enzymer som bryter ner alla olika näringsämnen, det vill säga både proteiner, kolhydrater och fetter. Bukspottet är också lite basiskt och basiskt är ju motsatsen till surt så när något basiskt blandas med något som är surt så blir det neutralt. Så bukspottet neutraliserar födan innan den förs vidare genom tarmarna. I tolvfingertarmen töms det också en vätska som kallas för galla. Och gallan den produceras i levern för att sedan lagras i det som kallas för gallblåsan innan den sedan töms ut i tolvfingertarmen. Gallan den innehåller inga enzymer men fungerar lite som diskmedel och gör så att fettet i vår mat finfördelas till ännu mindre fettdroppar. När födan har passerat genom tolvfingertarmen så kommer den in i tunntarmen. Och tunntarmen det är den längsta delen av vår matsmältningskanal. Nu är alla näringsämnena sönderdelade till så små delar att de kan passera ut genom tarmväggen och ut till blodkärlen. Och det är alltså här som näringsämnena tas upp av blodet. När födan har passerat tunntarmen så kommer den in i tjocktarmen. Och i den här delen tas den mesta av vätskan upp och här finns också bakterier som lever i symbios med oss och bildar viktiga vitaminer som vi har nytta av.
Vi ska nu gå över till andningsorganen och andningsorganernas uppgift är att förse kroppen med syre men också att föra bort koldioxid. Till andningsorganen så räknas då luftvägarna och våra lungor. Och luftvägarna består i sin tur av näshålan, bihålorna, svalget, struphuvudet, luftstrupen, bronkerna och luftrören. Våra lungor är ju uppbyggda då av många, många små såna här lungblåsor. Och anledningen till att lungorna inte består av en enda stor blåsa det är att om det är fler blåsor så får man en mycket större yta. Och det gör då att man kan ta upp syre mer effektivt. De här lungblåsorna de har jättetunna väggar och är omgivna av ett nätverk av tunna blodkärl. Och de här blodkärlen kallas för kapillärer. I de här lungblåsorna så tar blodet upp syrgas från luften som vi andas in. Men här lämnar också blodet ifrån sig koldioxid som vi då andas ut. Vi nämnde tidigare att levern tillverkar galla som sönderdelar fett. Och levern tillhör det som kallas för utsöndringsorganen. Levern har faktiskt väldigt många olika uppgifter och en av uppgifterna är att levern renar blodet från olika avfallsämnen. Levern kan då överföra de här ämnena till gallan som då sedan töms i vår matspjälkningskanal och på så sätt då kan de lämna i kroppen med avföringen. Levern tar också hand om olika gifter som till exempel alkohol och i levern så görs alkohol om till vatten och koldioxid. Även så är det så att levern tar hand om ett ämne som heter ammoniak. Och ammoniak är ett giftigt ämne som bildas i kroppen och så omvandlar då levern det här ämnet till ett vattenlösligt ämne som heter urinämne som då kan lämna vår kropp med hjälp av urinen. Även njurar och urinvägar tillhör utsöndringsorganen och njurarna de tar emot blod som renas då i njurarna och på så sätt kan då ämnen som inte behövs, till exempel urinämne som vi nämnde nyss, filtreras ut från blodet till urinen och på så sätt då föras ut med urinen. Njurarna de reglerar också kroppens saltbalans och vattenbalans och även blodtrycket. Och det är också så att njurarna bildar olika hormoner, som till exempel EPO, som vi då kommer återkomma till senare när vi pratar om blodet och doping.